Ja, Patrik Hörnqvist, välkommen hem till Stockholm och Djurgården igen, och du har precis avklarat din första säsong i Nordamerika. Berätta lite grann om hur den har varit för dig. Nej, det var bra där borta tycker jag. Man har lärt sig mycket, ta hand om sig själv. Spelmässigt var det väl inte riktigt som jag hade tänkt, men det är klart man vill spela i NHL hela tiden. Men det här året kan nog vara ruggigt nyttigt för mig att veta vad det handlar om, komma in i spelet och komma till en annan världsdel också och allt runt omkring. Så att det var ett lärorikt år, och förhoppningsvis kan jag ta ytterligare ett steg framåt nästa år. När du åkte dit, vad hade du förväntningar och förhoppningar då? Nej, förväntningar. Man har alltid höga förväntningar på sig själv. Det är klart man vill spela den bästa ligan, annars hade jag inte åkt över. Och sen har det inte varit så, då blir det väl lite att man får... Det här året, alltså då får man ju köra lite mer, precis som jag sa i början där. Det var ett ruggigt lärorikt år, och jag tror jag behövde lite spel i farmlaget för att kunna ta steget upp till NHL då, den här säsongen, som jag förhoppningsvis kan göra om jag spelar bra. Det blev 28 NHL-matcher med Nashville. Hur var det att spela de matcherna? Nej, klart det var kul. Det har man alltid drömt om sedan man var liten, så att det var ruggigt ruggigt bra upplevelse, och förhoppningsvis kan det bli fler matcher nästa år. Sen blev det 49 matcher med Milwaukee. 17 mål och 18 assist, och det blir 35 poäng. Vad är den stora skillnaden mellan att spela AHL och NHL, och sen även jämfört med elitserien? Skillnaden på AHL och NHL är ju att spelarna är mycket sämre än NHL, eller AHL såklart. Men det som är bra i AHL, alla vill ju framåt och alla vill upp till NHL, så det är bra fart på både träning och matcher. Så att om man är ung så tycker jag faktiskt att man ska åka över så tidigt som möjligt och vänja sig med rinken och spelet och levnadsstandarden runt omkring. Det tror jag man har fördel av längre fram i karriären. Så att, för mig känns det bra. Det var kul att spela AHL. Man fick mycket förtroende, mycket speltid, och man var alltid inne när det var powerplay och boxplay. Så att, man får spela mycket, och det var nog ruggigt viktigt för mig just i år. Sen förhoppningsvis kan jag ta ett steg framåt till nästa år. I höst så är det dags för NHL-camp igen, och då börjar allting egentligen om från noll. Det är dags att visa sina färdigheter igen då för att knipa en plats i Nashville. Vad tycker du främst att du behöver förbättra för att lyckas med det? Nej, jag måste bli mycket, mycket bättre på rören och bli lite rappare och snabbare. Det är det som är den stora skillnaden från här spelet i elitserien till Nordamerikas spel. Det är alltid mycket rakare, mycket snabbare, och här hemma kan du båga lite mer, komma med fart. Där när du får pucken, då gäller det att leverera den snabbt eller tappa snabba skär och delaktig spel på så sätt. Här kan du båga lite mer, så att det är väl det jag främst måste förbättra. Och sen är det väl det jag måste förbättra mest, om man säger så. Sen måste jag väl förbättra allting ett snäpp för att ta steget upp till NHL, och förhoppningsvis kan jag väl göra det. Hur jobbar du då med det då så här under sommaren? Nej, vi har fått ett program av Nashville, och så har jag tagit lite hjälp av Högberg, och han vet ju en hel del om vad man behöver träna om man ska bli lite snabbare. Så det blir mycket ben i sommar och explosivitet, så att förhoppningsvis kan det ge resultat sen till campen börjar. Om vi tittar tillbaka till Nashville, hur är det att bo i Nashville som stad? Nej, det är kul. Det är en liten stad. Country-smäcka kallas det. Så att det är alla bar där nere, livemusik och stort ståhej. Så att det är en skön stad, bra klimat. Så att det är bra. Vi har haft Robin Figen här under ett år. Han är ju liksom en country-fanatiker. Han kör hög volym och nervevat och med lite country. Hur är country-intresset för dig? Nej, det har väl växt, absolut. Man har ju levt med det i x antal månader, så att man lär sig nilna på den där musiksorten också. Så att, nej, men jag tycker det är bra. Hur har du följt Djurgården under det här året som du har varit borta? Nej, det har blivit mycket koll på internet, försökt sätta så många matcher som möjligt, och självklart så har man ganska bra koll på grabbarna. Det är så, Djurgården är ju laget i hjärtat, så att det är alltid kul att se när de vinner. Det är många supportrar som önskar att du kommer tillbaka redan, även om du säkerligen inte vill det. Ett år i farmarligan kanske många tycker att men då kan han komma tillbaka, men Patrik envisar än så, kan jag tänka mig. Ja, absolut. Det är klart det var kul att spela i Djurgården, det ska inte sticka under stolen. Men med drömmen för alla i det här omklädningsrummet i Djurgårdens omklädningsrum är att ta sig till NHL. Och har man fått chansen, då tycker jag man ska fullfölja den och verkligen komma hem med. Om man inte tar en plats där borta, då, om man har försökt, då har man gjort det man kan, men så länge man känner att man kan ha en chans att spela NHL, då tycker jag alla ska ta den. Hur är det att komma tillbaka hit igen då och träna med dina gamla lagkompisar? Du ser verkligen ut att trivas här i alla fall. Ja, absolut. Det är ruggigt bra gäng och bra tränare och bra miljö runt omkring här. Så att det är alltid lika kul att komma in i det här omklädningsrummet igen och
väl bemött också, utan jag får vara med och köra och sitta i omklädningsrummet och snacka lite skit. Så. Nej, det är jättekul verkligen. Vad händer då i sommar då, förutom att du ska träna en hel del försäsongsträning här nere? Ja, jag vet faktiskt inte. Det blir väl mest träning, så får jag väl ta lite dagen som kommer. Kanske blir någon spontan resa med tjejen då, någonstans här i Europa.